Fig. Whip. Fig. Whip. Ja, hej hej och välkomna till Fig Whip. Hej och välkomna ska ni vara till kungen. Och djungeln. Och Silvia. Nej, jag. Här är jag. Trycker man på F2 så ser man tydligen det är en gubbe, det visste inte jag. Men vad fan, jag ser, är jag blå eller vad sysslar jag med? Du är grön. Men vadå grön? Ja, det vet inte du. Nej, blå är jag. Sluta tjafsa nu. Jaha, det vet inte du. Ser du inte på kartan? Jag är lite blå. På kartan, ditt gamla trattskaft. Jaja, liten och blå. Jag är lite som en smurf. Du är en smurf. 3, 2, 1, go! Vi ska jaga lite varg och grejer här. På Timbergold. Vad händer? Vad är det du räknar på, bror? Ja, för att räkna ner till timern som startar. Du har 20 minuter på oss att jaga så mycket som möjligt. Åh, oh, herregud. Ja, vad är det? Jag tror jag daver. Vad snackar de nu? Jag tror jag daver! Du tror att du dabbar, okej. Okay. Dabbar är jag bäst på, kan jag säga. Du är ju som Count Dracula på dubs. Sämst ever. Ja, men det är bara för jag inte övar hemma som du. Jag vet, du står ju här framför spegeln. Du har ju gått i dubbskola. Du står ju framför spegeln och dabbar varje dag hemma. Nej, jag har ingen spegel. Det förklarar inte annat. Det är för att du syns inte i speglar. Nej, jag är vampyr. Vampyr Dracula. I am Count Dracula. Min mamma heter faktiskt Dracula. Det var roligt. Okej. Men, har du kört den här banan? Eller, jo, vi har kört den här banan tidigare. Har vi gjort. Det här är sista gången vi kör det här gamla Hunter. För nu har ett nytt Hunter släpps. Ja, det släpptes igår när det här avsnittet släpps. Men vi tänkte att vi kör det här en sista gång. Helt enkelt. Det här är sista banan. Den här har inte vi kört förut. Jo, det har vi. Det var ju här jag blev attackerad av grizzly, vet du. Däremot så har jag inte sett varg här förut. Nej, det har inte jag heller. Jag har aldrig sett varg. Nästa avsnitt eller. Kommer förhoppningsvis bli den nya Hunter, om allt vill se väl. Det vill säga att man kan koppla upp sig och spela tillsammans utan problem. Ja. Och det är ju då Farming Simulator 17 som inte kommer komma upp på kanalen dessvärre för att det är problem. Exakt. Det går inte att koppla upp till varandra. Vi kan inte göra det, så då sker vi det. Ja. Och det som är skillnad mot det här Hunter då, dels här verkar det ju otroligt mycket snyggare. Mm-hmm. Men sen är också att man betalar en gång och sen så har man alla grejer. Mm-hmm. För det här så köper man ju varje enskild grej. Mm-hmm. Det är kanske ett poängsystem också, att man låser upp vapen genom att köpa dem via poäng innan man får när man fäller djur. Ja, man levlar upp mer, kan man säga. Har jag fått höra. Mm. Jag har inte sett eller hört ett enda jävla djur här i skogen. Jag startade också vid the shooting range och sköt iväg ungefär 10 skott. Så att det var jävligt korkat faktiskt. Nä. Ja, jag har lärt mig att sikta lite bättre. Ja, det var dumt. Det kan vi komma överens om. Att om vi ska hitta några djur så kanske man inte ska skrämma bort dem. Tyst! Du jävlar, hörde jag ett djur här. Nu går vi fram. Jag hörde en Rocky Mountain elk. Ja, vi är ju klippiga bergen. Mm, även kallade Rocky Mountain. Mm. Jag ser han dock inte. Nej, det är som vanligt. Du hör alltid men ser sämre. Ser han inte, inte? Jag hör aldrig men jag ser alltid. Så att säga. Undrar om man kan bli attackerad av vargarna. Kanske man smyger sig på dem för nära så... Men de är skygga. Det lär man kunna bli. Det lär man kunna bli. Om man kan bli attackerad av björnarna så kan man nog bli attackerad av vargarna. Ja, jo. Och det är lite sneaky på den här banan att det finns ju djurlik som vargarna har fällt. Alltså? Ja, för att jag tror det var första gången vi spelade den här. Jag bara, åh, där är ett rådjur och så sköt jag på den. Det visade sig att den var ju död redan. Jaha. För vargarna hade död. Mm. Ja, vilken kulle eller vilken slänt det här egentligen. Jag vet inte vart du går. Ja, just det, jag ser inte det på kartan. Ja. Nej. Det kanske jag ska göra så att jag gör faktiskt. Publik, smask. Så, okej. Okay. Bra, så vi inte springer in i varandra tänker jag. Ser du mig nu? Ja. Du till höger där. Ja, det. Eller sydöst om man ska vara knuslig. Och det brukar du vara. Ja, det är jag faktiskt. När det gäller värdestreck så är jag knuslig.
Bom, bom, bom. Det är ju ganska gammalt nu. Jag tror det här kom 2012. Så att det har ett par år på nacken nu. Men det är fortfarande 12? Väldigt snyggt. 12? Ja. Nice. Meter bort, eller? Mm. Lite lagom. Jag försöker ta mig lite längre bort från dig. För du blir så upprörd när jag börjar döda djur och de springer iväg när jag skjuter. Dina djur alltså. Eller dina djur. Det är inte så att du äger djuren. Jo. Vi är här idag på Vipidips ägor. Där vi ska ta och fälla en och annan elk. Oh ja. Det finns inga moses här då? Jag kommer inte ihåg. Jag tror inte det. Jag har hört en jävla elk jag gjort. Jag har inte sett någonting, inte hört någonting. Nästa gång vi spelar ett spel så fan bitchsläpa dig ifall du håller på och skjuter sådär alltså. Ja, men vi kommer inte spela det spelet mer, sa vi. Mm, nej. Men det nya spelet. Det nya spelet. Ja. Då jävlar alltså. Håller du på att härja i starten? Fy fan, då sätter jag ett skott. Nu hörde jag någonting. Du ser, du ska lugna ner dig lite. Sätt ett skott i knäskålet på. Åh! Oh! Grizzlybjörn! Mm. Uh-oh. If it was killed by grizzly. And eaten by wolf. Det var tråkigt. Bam, bam. Det är väldigt fina höstfärger här tycker jag. Du är en fin färg. Mm, det är faktiskt. Vad har du för färg på kläderna här? De är figgen. Rosa. En Rocky Mountain Elm Roaming. Har du hittat någonting eller? Ja, eller? Det kom ljud nu. Så jag kommer skjuta på första bästa thing jag ser här. Thing. Thing? Thing. The thing. Dong, dong, dong. Väldigt bra film. Första bästa sak. Från 89. Nej, jag vet inte ens när den är från. 87 tror jag. 87 kanske. Med Kurt Russell. Den gamla Kurt Russell, ja. Mm. The thing, den var jätte... Ah, se inte den, gott folk. Ni kommer tycka att effekterna är så dåliga bara för att ni är vana med de andra. Men fast back in the days, då var det äckligt bra effekter i den filmen. Men det är fortfarande en nice koncept och story, tycker jag. Ja, de har gjort en remake på den som... Inte är lika bra. Inte är lika bra. Den är okej, okay, det är den. Den är okej. Okay. Mm. Men... that's about it. Här har vi ett spår. Frågan om de här Rocky Mountain Elk går ihop eller om de går enskilt. Jag har också hittat ett spår, Figgen. Mm. Det står Figgs mom. Okej. Okay. Fan, hon måste vara tung den här rackaren. Ja, 300 kilo. Mm, 300 kilo mamma. Det är inte alla som har. Herregud. Ja, vad är det, mitt barn? Jag är i en sån slänt här. Är du nere i hörlet? Nej, inte nere i hörlet. Nu går jag efter grizzly nu, eller vad fan gör jag? Vi hör väl snart när du skriker ifall sett om du går efter en grizzly eller inte. Oj, vad är det här? Rocky Mountain Elk. Jag hoppas vi får skjuta någonting idag. Ja, det kan man ju få hoppas. En Rocky Mountain Elk-spår igen. Ja, jag går väl neråt då. Going hoppas på det down. Bästa. Går du eller... Jag går. Kryper du? Jag går alltid tills jag är i närheten av dem. Och jävlar, jag är i närheten av dem. Och hur ser du att du är nära någon? Det ser man på ringen på spåret. Så när du har tagit ett spår så ser du en ring på huntermaten.
Om den inte visar bara åt vilket väg de är. Ja, då är du alldeles för kort. Flying, ja, exakt. Hade jag smygat här så hade det gått bättre. Ja, hur då inte då? Ja, därför jag är lite dum på det här sättet. Mm, ja det är du faktiskt. Uh-oh. Vadå? Jag hörde lite björn som romade. Asså? Han sa, åh vad roligt! Nej, han sa... Sa han. Och då tänkte jag så här, ajajaj. Nu är han förbannad. Nu går vi till han. Jag går mot han nu. Undrar om de är rädd för mig? Ja, kanske ibland. Här är det björnspår. Mm. Du tittar mot mig. Jag älskar att du tittar mot mig och säger det här är björnspår. Jag såg pilen på kartan bara tittar mot mig. Skjut mig inte, Whippet. Där ser jag ett är... dött djur. Här är det jag talade om förut, kära tittare. Det här med döda djur som är fällda redan. Kanske björnen som har slagit den. Ja, det får jag hoppas att det inte är. Tyckte det där var något faktiskt. Men det var en sten. Här är ett spår. Kan det här vara björnens spår? Björnen. Oj, hej hej Bosse! Vadå, hej hej Bosse? Skott kommer. Skärtskott. Nej, men vad fan skjuter du på? En Rocky Mountain Elk. Det ser du nere. Men där. Jag som jagade björn här. Nu ja, kommer inte jag få skjuta på någonting. Den kanske springer mot dig, det vet inte du. Nej, det vet jag faktiskt inte. Alltså varför tog jag skottet där egentligen? Så jävla korkat. Ja. Du skulle bara smyga fram till den. Och gett han en kram. Oj, den här björnen flyr nu, bara så vet det. Ja, vad trevligt. Hoppas han flyr rätt in i famnen på det. Han flyr väl mot dig, hade jag hoppats på. Problemet är att jag hittar inte blodspåret. Det här blir inget bra. Nej, och det är ju knappast mitt fel. Nej, det har jag inte påstått. Tyst! Nu jävlar, nu hör jag någonting här. Jag hörde en elk. Elk. Som lät. Wow, sa han. Kanske inte riktigt exakt så, men... Au! Au! Så vart tog fanskapet vägen? Det är där man undrar. Så nästan börja om från början, tänker jag, så jag faktiskt jagar rätt djur. Jag borde ju ha träffat skottet. Jag vet inte, siktar du på röven eller vad sysslar du med? Ja, typ. Varför? Varför gjorde du det? Varför inte, tänkte jag. Ja, du kanske vill hitta den om du skjuter på den. Ja, jo, det vill jag ju faktiskt. Skulle headshotat den istället. Nu gör man inte det på riktigt. Dels för att förstöra kronan, men även för att det är lite osäkrare skott. Mindre träffyta. Du får rätta mig om jag har fel. Det finns nog någon som gör det också, men det är inte direkt vanligt, nej. Det är inte riktigt det man lär sig att man ska skjuta om man säger så. Springa som en idiot i vår skog. Vad är det här? Jag vet inte du. Uh-oh. Varg. Varg. Och Rocky Mountain Elk. Det, alltså jag ser så mycket spår och folk som skriker och har sig. Men jag har inte sett ett enda djur än. Ja men vad fan det nu är. Djur då? Nu ska vi se. Vart tog jag skottet? Jag måste nästan ha tagit det härifrån va? Jag såg den där och så sa jag. Uh-oh.
Om jag hittar blodspåret så är det liksom ett bra, en bra hint. Ja, om du träffar den, ja. Ja. Det är ju verkligen ingen säkerhet. I ditt fall. Alla vet ju hur blind du är. Är det det jag inte är, Whippet? Jag är bara döv. Kom då, lilla djuret. 5 minuter kvar. Jag skjuter på ett djur på en kvart. Jag säger det. Det är jävla udda banor, måste jag säga. Vissa banor är fulla av djur. Andra, som den här, är jättedåligt med djur. Speciellt när man står i basen och skjuter iväg 10 stycken skott med en kanon. Ja, kanon använder jag ju faktiskt inte. Nej. Men nästan. Nej, det där var det sämsta skottet jag tagit på väldigt länge. För att jag kollade inte riktigt vart han sprang heller. Det där är bara en roaming, va? Ja, det är mycket möjligt. Han har gått hit, alltså så. Och sen sköt jag. Wow! Hoppas du träffade bättre än vad jag gjorde. Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Du säger inte ens till att du hittar den, liksom. Nu skjuts det. Jävlar! Det går bra nu. Nej, nu bara jag mejar. Nu vet jag inte vart de är. Det är nu jag får den här grizzlyn i ansiktet. Jag såg... Jag såg bara ryggen bakom ett berg. Så jag tänkte... Nu jävlar. Ja, det är tydligt. Jävla massa korpar eller kråkor eller fan det. Sen sprang jag över bergskarmen. Och då var han... Han sprang till ett annat berg. Jag, inte jag, vet, om, jag vet inte om jag träffade han dock. Ska jag anta att han springer ner här? Ja, ingen aning om jag träffade han. Jag har inte hittat blodspår här faktiskt. Men jag har ett spår, men jag vet inte om det är... Ja, de verkar ju vara flera som går ihop, så det blir lite jobbigt om man skjuter på en och de andra springer iväg. Ja, ja, jag såg alltså nu när jag siktade på hanen så var det en hona bredvid. Ja. Alltså efter när jag hade kommit över bergskarmen. Så... Den här vet jag inte ens, men jag behöver fortsätta leta efter faktiskt. Inte så många minuter kvar heller. Nej. Jag har garanterat träffat han, för jag såg första träffen. Träffade jag i ryggen på någonstans. Men jag skiter i den där. Jag kommer inte kunna hitta han. Frågan är då, hinner du hitta något annat djur än just den? Ja då. Fuck, jag såg en precis nu. Jag vet inte vart han tar mig. Vart tog han vägen? Nu skjuter jag bara på djurörs. Skiter i vart de är. Jag träffar dem. Det skulle vara intressant att se ifall det faktiskt... Och veta om jag fick den här älgen. Älken. Ja, en minut kvar. Vem går och vinner? Vem går och vinner? Vem går och vinner? Undrar om du sköt på den som jag sköt på. Nej, det var absolut inte. Det var inte det. Bam! I win! Nej, gör du inte. Det var inte ens någon
Nej, men det är ju mer värt en Harvest än ingenting. Jo, det har vi kört med förut. Bullshit. Bullshit. Jag tror inte att vi kommer hitta den här björnen faktiskt. Men du är fortfarande efter björnen. Ja, men björnen. Jag vet inte vart varken spåret efter älgen eller björnen är. Jag driver lite mot dig nu då. Jag kutar mot dig så får vi se om det springer något. Ja, björnen kanske kommer hit. Ja, ja, det var ju Animal Spotted N versus Harvest N. Varför har jag bara spottat en då? Det är jävligt märkligt. Tvi. Ja. Det fäller man inga djur med. Är det här ett björnspår? Fleeing. Ja, här har vi spåret efter björnen i alla fall. Vilket håll går han åt? Mot det här hållet så. Mot det här hållet? Ja, men du får kolla på pilen, människa. Okej, han springer österut eller? Ja. Och där har vi någon älk. Fleeing. Vad är det här då? Älk. Det var inte det jag ville leta efter. Jag är 100% säker på att båda djuren har dött någonstans. Så ligger de bara där. Jag bara, aha. Blir man inte ens mat liksom. Men vad fan, den här björnen träffar jag ju perfa liksom. Ja, du sköt mot en björn. Ja. Jaha. Det, så vi har en skadad björn här som springer runt. Ja. Trevligt. Ja, ja. Någonstans är han, jag vet inte vart bara. Där har vi en älk, va? Här var det väldigt öppet och fint. Wow. Det var inte långt från dig, du. Nej. Jag undrar om inte det var knall och fall. Jag hoppas så du får något. Jag har definitivt skjutit på mer djur än vad du har gjort i alla fall. Ja, det har du gjort. Det är inget snack om den saken. Här har vi dig. Här har vi blod i massvis. Och här har vi en liten dratt. Ja. Som gav score också, grattis. Som gav score, broder! Synd bara tiden hade gått ut. Nej, jag vann. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in i morgondagens avsnitt här på kanalen. Så ses vi då helt enkelt. Då har vi en skadeskjuten björn och en skadeskjuten älg här någonstans. Ja, det är minst. Och passa oss lite här. Ja. Ha det bra nu! Hej, hej! Hej då! Big whip!